11.47 i och med att det är ett A. Och 11.58 i och med att det är ett B. I och med att det är ett BC-vux. I och med att det är ett C. Ja, nästan alla. Likadant här. Okej, vad säger den? Anna sprang 100 meter. Jag skriver där. 100 meter. På, vad säger du där? 14,76 sekunder. Så. Belinda sprang 2/10 snabbare. Vilken var Belindas tid? Var jag? Ja, det då. Belindas. Belinda. Skriver jag här. Så har vi. Det måste vara 14,76. Snabbare betyder mindre tid. Så har jag 2/10. Så har jag subtraherar vi 0,2/10. 0,2. Så är det. Så sätter jag 0 där. Så har vi 14,56. Om ni vill visa, om ni vill visa för dem som har som är mer van med vertikal lösning, så har jag 0,20 där, så 14,56 sekunder. Det är Belindas tid. B. Säger B. Carlos sprang 700 långsammare än Anna. Än Anna, vilken var Carlos? Så Carlos nu. Långsammare betyder mer tid. Där är vi 4,76. Adderar med den här gången istället. Vad blir det? 700 långsammare. Så 700 0,07. Betyder det. Så har vi 6 plus 7 är 13. 8. 14,83 sekunder. För de som är vana vid vertikal. 14,86. Addera med 0,07. Så har vi 13,5. Det blir 1 där. 14,83. Varför blev det 5? 83. Låt. 1 plus 7 är inte 5. Det är 8. 14,83 sekunder. Ska vi titta på C. Vad ser det? Dolores sprang 3500 snabbare än Anna. Så vi pratar om Dolores nu. Så har vi 14,76. Snabbare igen, det betyder att det är mindre tid. Så vi måste subtrahera. Vad blir det? Det vill säga 3500. 100 är 2 decimaler. Så 3500. Vad får vi? Vi har 1 där. Vi har 4. 14,41 sekunder. För vertikal lösning så har vi 0,35. Det är subtraktion. Skriver vi där 1, 4, 14. Som vi har sagt där. Man kan skriva sekunder där, sekunder, sekunder här också. Så. Det. Vad säger det? Erik sprang 8200 snabbare än Anna. Så, Erik. 14,76. Är det snabbare igen? Så har vi adderar med. Nej, subtraherar med. Det är snabbare. Så subtraherar med. 8200. Så har vi 4 sekunder där nu då. Och sen 9. Och sen vi har 13,94. Ska vi titta med vertikal. 14,76. Subtrahera med 0,82. Så har vi 4. Det här vi måste låna. Så har vi
17, det är 9. Och sen, den här blev 3. Det är därför det blev 13,94 sekunder.